och välkomna till ytterligare ett avsnitt av Felonius sällskapsspel. Idag ska vi ut och segla, bokstavligt talat. Jag har nämligen plockat fram Ostindiska kompaniet. Det här var ju ett handelstrad som vi hade i Sverige från Göteborg ner till Asien. Dan Glimne, vår stora speltillverkare och spelinnovatör, har tillverkat det här spelet. Lagt ner sina 5000 timmar på det. Och det här innehåller massor av nytänk, måste jag säga. Klassiskt för ett 90-tal. Det är alltså ganska nytt och det går förmodligen fortfarande lätt att få tag i, faktiskt. Det utges numera utav Neo Games det sista, vet jag, men jag vet inte om det går att få som helt nytt. Dan Glimne själv gav ut första omgången på sitt bolag G&R. Det är tredje versionen jag håller nu och det har ju hänt en del. Men skulle ni få tag i det här spelet på loppisar eller någonting och märker att det är första eller andra och tycker att ja, men vi saknar då kanske de här nya reglerna eller någonting, så är det i stort sett bara lite nytänk han har lagt till exempel ett A4-blad med lite varianter på hur man kan spela spelet. Det är gjort för 2-5 deltagare och det är från 10 år uppåt. Det är lite krångligt när man tittar på det första. Och då kan man tycka, men annars är det ett helt vanligt handelsspel. Ingenting märkligt överhuvudtaget. Man ska inte vara rädd för det, tvärtom. Det finns ett par saker och de ska vi titta på nu. Det första man märker, i alla fall gjorde jag det är att var är rutorna? Jag menar, hur ska jag kunna gå? Och då slänger man sig på reglerna och tittar. Nej, man använder inte rutor. Nej, okej. Det visar sig att det finns några kort som, då hör det ihop med. Det var lite att ta tag i från början. Man läser alltså reglerna först. Ni ser att det är ganska mycket kort överallt. Det här är pengar, det där är spanska pengar och sen är det handelskort. De ligger ju oftast där de ska vara, det vill säga här har vi Indien, Surat och Porto Novo och Kanton och Nagasaki. Man startar i Göteborg, åker till Cadiz där man lastar av svenska varor. Man får lasta spanska varor, tror det bara är lite korn och lite saker. Sen seglar man iväg österut till Asien där man då handlar varor. Det tar lång tid, det gör det. Och hur förflyttar man då? Ja, var och en börjar med 2 båtar som kan faktiskt flytta bägge två. Vi ska ta bort, så här ser båtarna ut. Så, låt oss säga att vi har en båt som är på väg mot Indien. Normalt får man göra en så kallad förflyttning 2. Det är vad man normalt får göra. Man tar hjälp av den här plastplutten och så förflyttar man båten 2 steg eller 1 kortsteg. Så. Man får ju givetvis inte segla på land, det är ju självklart. Men man kör ju så nära man kan. Men då har vi våra 3 aktionskort. Här till exempel har jag möjligheten att göra en förflyttning 4+2 med samtliga fartyg. Jag kan alltså spela det kortet. Och då kan jag också få mitt andra båt. Han gör först den. Sen 4 är på samma kort. Och då kan man alltså segla jättelångt helt plötsligt. Vi ska till Surat. Respektive Kanton. Då har jag i alla fall åkt tämligen långt. Det kortet läggs undan och man får sedan dra ett nytt.
Och det här förflyttningssystemet är betydligt roligare. Framförallt när man vill köra genom sund. Vi har Engelska kanalen till exempel. Det är intressant. Man kan köra här mellan också. Jag vet inte varför. Men just här borta vid Batavia till exempel. Och det blir betydligt roligare än alla dessa rutor. Okej, vad är det då som händer? Ja, när man passerar Madagaskar så måste man dra en loggbok. Svår orkan härjar till exempel. Eller något annat. Man blir också av med proviant och vatten. Vilket gör att man kanske måste landa på Madagaskar och skaffa mer vatten. Det är massor med sådana saker som händer. Du kan få skörbjugg. Du kan få precis vad som helst där ute. Och ju fortare du passerar Madagaskar desto fortare får du kort. Då får du 2 kort. 1 per båt. Ja. I övrigt så är det bara ett vanligt handelsspel. Det tar lång tid att segla från Nagasaki till Göteborg. Det gör det. Det ska det göra. Det gjorde det på 1600-talet. Så därför så blir det ju ganska rätt. Det här är ett för mig mycket, mycket bra spel när det gäller handel och sådana saker. Handelsspel är ju betydligt lättare att hitta ett resultat. Vem har vunnit? Hur vinner man i det här spelet? Man köper andelar. Andelar, när den här högen med andelar är slut, då slutar spelet. Det betyder att man själv väljer när spelet ska sluta. Man kanske har bestämt sig för att man köper en andel varje gång man kommer till Göteborg. Man kan också skaffa ett tredje skepp, vilket jag tycker man bör göra eftersom det kan lasta mer. Och lasta det mer, då kan du också få mer pengar. Finns det nu någonting som är negativt med detta? Ja, för det första så blir ju det här systemet inte millimeterprecist. Som, om jag får ta och citera Dan Glimne. Det här systemet är inget för dem som skriker om rättvisa på en 10/10 millimeter när. Men är du omgiven av sådana, byter du lämpligen till trevligare medspelare nästa gång. Det här spelet, man kan få det för 10 kronor. Jag lovar. Jag fick tag i ett gratis. Det var någon som bara ville skänka bort och jag sa att ni kastar inte det där. Och varför? Därför att det ser krångligt ut. Var är rutorna? Det är alltså ingenting för traditionella spelare. Det här är för folk som tycker att nu är det nytt århundrade. Nu ska vi spela på riktigt. Det jag har framför mig, det är alltså tredje versionen. Det inte skiljer sig ingenting. Jag tror Dan Glimne har bara lagt till det här, lite extra tips och sådant. Det finns en sak till jag bara måste nämna. Och det är att alla börjar inte på samma ställe. Man börjar på olika ställen. Den som ska börjar i Göteborg med det ena skeppet och det andra skeppet i Cadiz. Den andra, Medsols, sitter och är vid Sankt Helena med en båt. Och den andra är i Madagaskar. Har mindre pengar. Men har silverpiastrar, det vill säga spanska pengar istället. Nästa person har en i Göteborg och en i Kapstaden. Och så vidare. Det betyder att spelet börjar med att vi redan har börjat. Vi har redan kommit ut på havet. Det betyder att de flesta måste alltså börja med att lära sig systemet. Som sagt, ni kan få det för en 10 och det är ett mycket, mycket bra alternativ till andra sådana här spel. Speciellt ni som äntligen har förstått att Monopol är det bland de sämsta spelen som finns. För er så är det här precis rakt upp i your alley, som man säger i Amerika. Finns det då någonting negativt? Ja, de här korten borde väl kanske varit plastade.
De hanteras jättemycket. Var och en ska hantera de här. Och använder man dessutom plastplutten så skrapas det sönder. Plasta in de där korten så tror jag ni klarar er. Jag har ett reservdelsspel så jag klarar mig. Men i övrigt så ser jag absolut inga större fel på det. Det enda som kan vara det att det tar tid. Men bestämmer man själv att man plockar så många andelar man kan och sådär, då är det inget problem. Jag rekommenderar det här spelet. Jag hade nog gjort det i vilket fall i och med att det är Don Glimner som gör det. Men det här är ett mycket trevligt handelsspel. Jag tackar för att ni har kikat. Hej då!